I den här genomgången ska vi ha uppgiften. En funktion beskrivs av formen. Och då har vi formen y är lika med 4x minus 4. Vilka värden saknas i tabellen som vi har här? Då har vi x-värdena här och y-värdena här. Och då tittar vi x-värdet. Den här har vi. Det här är ju egentligen en punkt som vi kan skriva som 1, 0. Och här har vi en punkt. Den heter ju 2, 4. Och i nästa, där har vi ju att x är lika med en femma. Men vi vet inte y. Men då kan vi titta på den här. Om x är en femma, då byter vi ut x:et här mot en femma. Osynligt multiplikationstecken mellan 4x. Och så räknar vi ut detta. Då får vi att y är lika med 4 gånger 5 nu då. Eftersom x:et var en femma. Minus 4. 4 gånger 5 är 20 minus 4. Det vill säga 16 kommer vi att få där. Och i den sista, då ser vi att vi ska räkna ut x. Vi vet att y är 36, det vill säga y:et här nu är 36. Så då byter vi ut y:et mot en 36a. Så den här vet vi. Så då får vi 36 är lika med. Och så har vi 4x minus 4. Och nu ska vi lösa den här ekvationen med hjälp av balansmetoden som vi har tidigare gått igenom. Minus 4 vill jag få bort. Det får jag genom att ta plus 4 på båda sidor motsatt räknesätt till subtraktion är ju addition. 36 plus 4, det är ju lika med 40 som är lika med 4x. Och så står det 4 gånger x motsatt räknesätt till multiplikation är division. Det vill säga jag vill enbart ta x kvar så jag dividerar med 4 för att kunna förkorta bort 4 i högerled. Men då måste jag alltid göra likadant i vänsterled och dividera med en 4 där också. Och 40 dividerat med 4, det är ju 10, lika med 10, som då är lika med x. Det vill säga x är lika med en 10, så det ska stå 10 i vår värdetabell här, eller vår tabell som vi har här.